Gitex mot nykomlingen Vittsjö. Fridolina Rolfö får en chans. Carolina Lindblad. Sofia Andersson tar bollen. Passar till Emma Sjödahl som skjuter. Kajsa Tornfalk får en chans. 16 minuten. Lena Puranen på kanten. Lyfter in bollen till Kristina Julien och 1-0. Och det ser vi också en gång till. Kristina igen och försök till lobb. Kirsti Jallop dribblar. Skjuter och Jenny Olsson räddar till hörna. Den räddningen ser vi också en gång till. Och hörnan blir farlig. Så över till andra halvlek. Fridolina Rolfö tar bollen. Och skjuter. Elin Karlsson drar på med vänstern. Rakt på målvakten. Ny chans för Fridolina Rolfö med nick utanför. Kajsa Tornfalk fram på vänsterkanten men lyfter över. Frispark för Vittsjö, Sandra Adolfsson. Ny Vittsjö chans och skott tätt utanför. Och så glider bollen ifrån Kristina Julien. Istället är det Vittsjö som kommer fram på högerkanten. Kristi Jallop nickar. Och den nicken ser vi en gång till. 6 minuter kvar. Elin Karlsson till Lena Puranen. Tar sig in i straffområdet. Målvakten räddar. Men Elin är där på returen. Och 2-0 till Gitex. Sista chansen får Fridolina Rolfö. Men Gitex vinner med 2-0. Ja, jag tycker väl att första är okej. Framförallt första delen av första halvlek. Vi tar ledningen och tycker att vi gör det rättvist. Sen tycker jag att vi slarvar lite med vår bollbehandling och våra passningar. Så att många gånger när vi har boll så spelar vi dem till dem egentligen och skapar deras, vi är med och början till att skapa deras farlighet så att säga, va? Men, eller farligheter när de får boll ut oss, så att vi är lite slarviga passningsspelet där, men i andra halvlek tycker jag vi går ner i tempo. Vi lyckas göra 2-0 på slutet och de kommer upp och pressar oss lite mer och vi är lite illa ute i andra halvlek. Det som är bra det är att de skapar inte så mycket. Jag tycker att de äger lite mer boll i andra halvlek och de kommer lite högre upp på vår planhalva. Men även om inte jag tycker att vi spelar så bra så skapar de inte så mycket, vilket är väldigt tryggt. Defensiven känns trygg och bra på så sätt. Hur känns det själv nu i rollen som ny tränare? Ja, det känns bra. Nu har man varit i några månader i alla fall och börjat sätta sig in lite grann. Även om man är i gröngölingen vad gäller damfotboll på så sätt. Så att det har varit roligt. Och sen det är kul att få vinna matcher också. Så att Vad har du själv tillfört? Ja, inte en aning. Mm. Det är svårt att prata om sig själv. Men det är klart att vi försöker träna på att utveckla individen tillsammans med laget. Och det är väl någonting som vi jobbar stenhårt på. Har du förändrat Gitex jämfört med förra året? Ja, det ska vi egentligen fråga tjejerna om. För jag såg inte Gitex så mycket förra året. Utan jag tror att det vi fokuserar på det är att försöka få ett eget spel så mycket som möjligt. Och som jag sa innan, då utveckla individen i det hela. Men Gitex 2012 är ju ganska mycket förstärkt jämfört med förra året. Ja, det är lite skillnad. Vi har ju lite nyförvärv på så sätt. Så att, visst är det så. Ja. Vad är målet i år? Ja, vi har inte satt något resultat baserat mål utan mer kanske mer, vi pratar mer om prestationer vi ska göra så, va? Så att men vill du ha något så kanske vi ska säga jag vet inte, topp 8 eller något.